Ja, då är ni välkomna till fredagssoffan den här grå morgonen. Det har ju varit grått och regnigt hela veckan här faktiskt, och det är många i den här stora koncernen Borås stad som jobbar en del ute, så de har väl haft en tuff vecka här nu. Jag var uppe hos grabbarna på det här med internposten, och de var inte speciellt glada nu när det blir regn och så här. Kanske skulle komma snö också, men det har inte kommit någon. Jag heter Janne Persson och jag är kompetenssamordnare här på Stadskansliet, och jag ska vara er värd här på fredagssoffan. Och min gäst har ju också haft en tuff vecka, eller har du kör ju mellan Jönköping och Borås. Hur funkar det? Det funkar ganska bra, men det börjar bli lite tradigt att köra den här Ja. timmen. Iqbal Musaid, du är då upphandlingschef i Borås stad. Det stämmer. Ja, och jobbar på tekniska. Ja. Tekniska, de håller sig framme med många gäster till oss här i fredagssoffan. Ni andra förvaltningar får ta efter på det. Ja, Musai, du upphandlingschef, vad har du för utbildning som grundar ditt yrke så att säga? Hur blev du upphandlare? Ja, det upphandlaren kan man ju bli på många olika sätt med många olika bakgrunder. Men min egna bakgrund är att jag läste det affärsjuridiska programmet i Jönköping. Okej. Och sen bara På Handelshögskolan där? precis. Ja, Och ja. sen bara för att jag tyckte det var lite roligt att äntligen bli färdig med en utbildning så fortsatte jag läsa lite företagsekonomi utöver det och för att bredda kunskaperna. Okej. Ja. Och just det här med upphandling, hur kom du in på? Det var Du sökte ett jobb bara som upphandlare? precis, det var arbetslösheten som tvingade mig in i upphandling, Okej. som jag aldrig ångrat Nej. därefter. Men det var så att jag såg en tjänst uppe i Piteå som upphandlare och läste ansökan och tyckte att det lät intressant. Ringde dit, pratade med en kille som heter Magnus Karlsson i 20 minuter. Jag har aldrig haft ett trevligare samtal kan jag säga. Okej. Väldigt så här familjär och trevligt. Så att han sa släng in en ansökan och det var det jag gjorde och så hamnade jag i Piteå. Och sen har du gått vidare till Stockholm och varit i Jönköping, och så nu är du i Borås. Precis, det Ja, stämmer. just det. Okej. Du, vad är den viktigaste egenskapen som man ska ha när man är upphandlare, tycker du? Ja, man måste ju kunna vara social och leda människor, men jag tycker kreativitet är väldigt viktig vad gäller en upphandlare. Man kan skapa affärer på många olika sätt och det är viktigt att man känner igen att man kan använda hela bredden och då behöver man testa och tänja många gånger. Vi följer alltså lagen om offentlig upphandling, Precis. LOU. LOU, ja. Du hade en liten beskrivning utav det. Ja. Du får inte ta 5 minuter nu, utan Nej, korta beskrivningar. väldigt, väldigt kort. Jag brukar säga att LOU är oftast ramverket och det är väldigt intressant att följa lagen och så här. Men LOU är ju uppbyggt på EU-direktiven som är transparens, proportionalitet, icke-diskriminering, ömsesidigt erkännande och just nu, bara för det, så blev det blankt med den femte. Det är typiskt. Ja, typiskt. Ja. Men i vilket fall som helst så brukar det här vara grunden för att kunna lära sig. Kan man hålla sig till dessa principer så kan man hålla sig till upphandling och Ja, just det. Och principerna går ut på att ett danskt företag ska kunna sälja i Sverige och svenska företag ska kunna sälja i Danmark, liksom. Danmark också. Ja, Det är så. väl grundprincipen. Ja, så liksom. Okej. Och hur är vi i organisationen med att visa respekt för lagen och så här? Ja, det var en ledande fråga, Janne, men jag Ja, ska okej. försöka besvara den. Vi är ganska bra, men vi hade kunnat bli bättre. Men det är ju flera saker som spelar in här vid. Vi behöver komma ut och bli tydligare. Vi behöver få till fler upphandlingar som täcker vissa områden. Och sen faktiskt måste man också respektera ramen för lagen. Jag brukar alltid säga att vi kan inte rita om fotbollsplanen, men vi kan välja hur vi spelar och det är det som är det viktiga. Vi kanske inte gillar LU, men samtidigt är det jäkligt viktigt att vi följer det. Och när man gör en upphandling, så vad är det viktigaste vi ska tänka på, vi som ska göra en upphandling? Ska vi komma till er
idag så får vi jobbet, eller vi får ja, den är klar imorgon liksom, eller det är lång speltid här, va? Eller? Ja, det brukar vara det. En upphandling kan variera beroende på komplexiteten, mellan 4 till 9 månader och vissa av de stora upphandlingarna. 4 till 9 månader? Mm. För vi har många ledtider i lagen också. Vi har 40 dagar om den öppen upphandling, och sen finns det tilldelningsbeslutet som ska ligga ute i 10 dagar. Så det är inte vi alltid i processen som tar tid, det är även den externa processen som tar tid. Men viktigt är ju här att man kommer i god tid, och ännu viktigare som jag skulle vilja säga, är vi med en liten del i den här förstudien där man sätter kravspes från början, då finns det möjligheter att förkorta ledtiderna än att vi får ett färdigt underlag som vi ska försöka upphandla på. Bättre med att börja med att ringa till er och sen så, nu ska vi göra detta och precis, så förklara vad man vill ha. Liksom och så. Oftast så finns det ju bättre tid och större möjlighet att planera in bra upphandlingar då. Okej. Mm. Och sen har vi det här med konsulttjänster, som jag köper ju en del som kommer och har en utbildning i lönesättning eller utvecklingssamtal och sådana här projektarbete och så. Mm. Men det är rätt så små belopp som jag köper för. Mm. Och då kan jag, vad ska jag tänka på när jag köper sådana konsulter? Alltså det spelar ju ingen roll om det är små eller stora belopp. Men vad som är viktigt är ju egentligen att du får det du behöver. Ja. Och för att få det du behöver så måste vi ju tänka efter före, så att säga. Vi måste kunna beskriva vad vi vill ha för någonting. För det är ju det som är finessen med upphandling. Du kan få precis vad du vill ha, bara du beskriver det. Mm. Så beskrivningen är det viktigare liksom? Precis. Ja. Ja, det heter direktupphandling, det som jag gör då. Ja, precis. Så, okay. Mm. Och du var inne på att man skulle, eller du har intentioner att vi på alla förvaltningar ska ha någon som kan det här med upphandling lite mer än alla andra. Ja, det är ju målsättningen. Vi håller på att jobba fram att vi ska få till inköpssamordnare både på förvaltningarna och bolagen. Och sen mer specifikt på förvaltningarna är tanken att vi ska börja utbilda och certifiera inköpare och avropare där de också ska ha e-handelsutbildning. Okay. Och här är ju tanken att det är bättre att få stycken köper och gör det bra än att alla gör det och vi får ingen kontroll. Nej, ja, just det. Det är för att få ett bra system så att alla tjänar på det. Precis. För vi tjänar på det. Alltså, skattebetalarna tjänar på att vi följer lagen om offentlig upphandling. Ja, det kan jag ju säga. Jag kan ge ett väldigt kort exempel. Om man tittar på en vanlig perm till exempel som ligger, man kan köpa på akademibokhandeln, den kostar 25 kronor förmodligen om man köper det från vårt avtal eller avtalsleverantör utan rabatter, så ligger det på 18 kronor. Köper man det med rabatterat generellt pris så ligger det på 14-15 kronor, och köper man det enligt föregående avtal så ligger det kanske på 3 kronor, och köper man det i nuvarande avtal så kanske det kostar 1 krona. Så spannet är mellan 1 och 25. Det är så mycket? Ja. Okay. Och det är bara ett exempel. Vi har flera goda exempel på affärer som vi har gjort där vi har sparat in ett antal miljoner. Bra affärer som skulle säga livsmedelsupphandling, färdtjänst, mobillåssystem. Vi har väldigt många bra exempel på bra affärer där vi har skapat en massa utrymme för verksamheterna. Mm. Och sen är du med i ett stort projekt som handlar om vita jobb. Precis, ja. Vad kan du säga någonting om det här? Ni har varit en grupp som har jobbat med detta. Jag vet precis, att någon politiker har varit med också. Ja, den här gruppen har ju tillsatts av KS och den har letts av Ulf Sjösten. Ja, just det. Så var det. Ulf var med där. Precis. Och den andra personen som är politiskt engagerad är ju Magnus Karlsson. Då. Ja. Och sen har vi några tjänstemän suttit med i den här gruppen. Och egentligen så handlar det om att förebygga och motverka korruption och oegentligheter i kommunen. Då. Ja, just det. Vi ska försöka se till att våra medarbetare och när vi upphandlar speciellt, se till att vi får in seriösa leverantörer som faktiskt sköter sig mot det allmänna, men även se till att man har schyssta arbetsvillkor.
vi försöker ju undvika kan man väl säga, men vi försöker ju motarbeta väldigt starkt att vi får in företag som håller på med svart arbete och liknande. Ja, just det, det är schysst, det vinner vi alla på. Det tror jag, definitivt. Ja, våran tid där ute, Iqbal, det ser ut att bli regnigt. Vi tittar på våran lilla skärm där. Det blir regnigt i helgen också. På söndag så blir det fars dag, då får du en massa presenter och grejer. Ja, det hoppas jag. Jag ska smyga på mina barn att det är fars dag. Ja, just det. Så, och att de inte bara kommer med en teckning. Utan, nej, precis. Ja, nej, för sig. De är ganska duktiga. Det brukar okay? vara ganska fint. Ja. Ja, vi säger tack. Jag säger tack till dig, Iqbal. Tack. Och tack till er som har tittat. Och så ses vi nästa fredag.